Tjena ni, välkomna tillbaka. Nu är det dags för lite mer fiske. Idag ska vi ut och köra lite havsfiske. Vi ska faktiskt ut här i norra Roslagen som ni har hängt med oss tidigare. Nu är det mer höst. Vi är inne i snart oktober månad. Och ja, det börjar bli kallare. Så att vi får se, vi ska köra lite borre idag. Med Danne och Strid då. Danne Strid och vår kära vän Mille. Det ska bli jäkligt kul. Får vi se hur det går. Det kommer inte blåsa så mycket idag heller, så att vi får se helt enkelt. Här är grabbarna grus. Här är de. Ja. Tidig morgon. Jävligt tidig morgon. Var är klockan 7 typ? Ja. Ja. Det är... Hör det till ovanligheten, Mille, att gå upp så tidigt? Det gör faktiskt det. Fan, 04.30. Ja, det är fan galet alltså. Det är fan. Det är inte så roligt längre. Jag är så jävla taggad, jag kunde inte ens sova en natt. Så knappt en blund alltså. Idag ska vi bara rappa upp dem. Ja, men vi är fan på gång här nu, så... Jag vill lasta båten och... tankat och får vi se om Bettan, ja men där kommer hon igång. Ja, vi syns ute på vattnet sen, så ja, hang in there. Så, då har vi kommit till våran första spot här. Grabbarna grus har pangat på varsin gädda var. Verkar stå väldigt mycket i vass och vegetation helt enkelt. Så att ja, Mille sitter och knyter om här lite, gör han. Så får det bli när man skippar tafsen. Ja. Vad kommer du köra med för bete, Mille? Nu är jag sugen på en till pike. Så är jäklar. En 9,5 cm hooligan roach. Ja, den kan ser fan stekhet ut. Ja, det kan bli grejer det här. Danne, vad kommer du köra? Eller vad kör du rättare sagt? Jag rockar ringtees. Rockar ringtees? Ja, men snyggt. Ja, det är samma bete som jag också kommer köra. Så vi får väl se. Vi får slåss om det. Men det är typ hugg i egentligen varje kast nu ute i vegetationen här mot... Det är svårt att sätta alltså vad det är för fisk, om det är gädda eller om det är abborre. Ja. Vi har fått några gäddor, så det känns som att det borde vara... Vi får vara på tårna helt enkelt då. Alltså exakt samma size. Ja. Så det smack. Kroka på en till. Två jerks med Vision 110. Som ska vara så jävla bra. Var ju tillgängen helt okej. Okay. Helt galet ju. Ja. Kul. Riktigt kul. Smaskigt. Ja, vad kul. Två jerks någonsin. Då kanske man ska haka av det här nu och aldrig mer ta ett kast med det. Ja, exakt. 100%. Häng upp det på väggen. Exakt, Mr. 100%. Hål i örat. Ha den ute på krogen. Ja, kolla vad den knep alltså. Ja, jäklar vad snyggt. Smaskigt. Ja. Men det där är en... Det är många som har snackat upp det här betet, helt ja, klart. Ja, verkligen. Man följer för reklamen. Ja. Tack och adjö. Snyggt då. Ska vi se. Vill du filma när jag tar den till, eller? Ja, kan vi göra. Vi har ju i Team Heimat har vi en gyllene rule of three. Det är att man, när man säger så, så får man alltid tre kast på sig. Mhm. Förhoppningsvis har vi det avklarat efter kast 1. Ja, vi får se då. Fan vad den är cool den här. Kan vi ta den då? Kastar det ju rätt bra också. Yeah.
Man ser alltid ut som en nörd om man säger att man, den andra ska filma tre kasten och så plockar man ingen. Då känner man sig duktigt dum, kan jag säga. Ja. Nej, det blev över lite gräs. Ja. Sorry, vi tar den på nytt sen. Ja. Jajamän. Trevlig liten trackare. Jäkligt fin. Tog på en Ringtease Motor Oil. Vilken jäkla färg den hade. Första kastet på nya spotten här nu som vi har tittat ut och ja, riktigt roligt. Får han simma tillbaka. Kul. Kör vi på. Vi ser om vi ja, fiskar av det här stället. Se hur mycket vi kan få här helt enkelt. Så här, jag har dragan på en Ringtease då. Och så har jag den här BFT-skallarna då. Standup-skalle. 10 grammare. Ställer sig jäkligt fint på botten egentligen. Så här. Och jag upplever faktiskt att vegetationen tar inte... Den tar inte så mycket vegetation med den här typen av riggning. Så att, jag men riktigt, riktigt bra. Har varit sjukt effektivt i havet framförallt för oss. Så att det är ett stort tips då. Motoroil-färgen och en sån här typ av stand-up-skalle. Från, visst är det? Det är BFT. Triple S. Ja, Triple S-skalle, ja. 10 grammare. Magiskt. Plocka en till då. Nu plockar vi en till. Betfisk där borta. Vad sa vi? 3 kast eller vad sa vi? Ja, man har alltid 3 kast ja, på sig. Jag vevar in den redan efter halva här nu då. Ser vi. Yes, yes. Nej, jag släppte. Fan också. Nej fan, sista kastet nu då. Nej, det blev boom på den. Jag får rigga om helt enkelt. Det står bra borrar där inne, helt klart. Det är inte någon liten borre som rycker av en sån här. Så att vi riggar om och tar en till helt enkelt. Det var någon till som ryckte in och spö här tyckte jag. Det är faktiskt ett litet påslag. De verkar gilla Ringtease. Sjukt bra. Som alltid, typ. Oj, vad pigg han är. Jävlar, han kör. Fint. Åh, kom till mig. Det är en bra boll, va? En 500. Så det är någonting. Inhalerat min Ringtease. Det var jävlar vad de verkar vara bra Ringteasen. Hur är det så när den blev krokad? Vilken fin borre. Smal och lång. Vilka fina färger alltså. Jag får gå tillbaka. Tog han också på Ringteas. Första kastet. Med den. Den ser ut så. Med linket och en. Ja, du kör en liten annan typ av riggning, ja. Riggning. Eller A-krok. Hur får du på den där igen då? Då drar jag bara. Följer med kroken. Och sen rättar vi till den lite. Så sitter han där. Så det är en ledad skalle så han får en väldigt fin rörelse så här. Så det funkar jävligt bra. Nu du, nu har vi en. Oh, den här är bra. Den här är bra. Om det inte är en jädda. Om det är jädda. Oh, den här är en riktigt bra borre. Oh, fan vad han drar. Oj, oh, det är jättefin. Det här lite. Ah,
Här har vi en bra borre, helt klart. Det andra kastet nu efter ny, vad ska man säga? Ny riggning av en ny ringtis, så att säga. Det här är en riktigt, riktigt fin borre. Otroligt fin. Och lång är den. Och sjukt, sjukt, sjukt stark, skulle jag säga. Han är nog uppemot... Känns det som en 38. 38 där någonstans. Jag ska nog nästan mäta honom. Vi är ju med fortfarande i höstaborren. Det håller på ett tag till, så att... här inne har vi chans på lite större borre, skulle jag säga. Ja, bra start. Men nu ska du också få fiska lite, Mille. Ja, vi mäter den. Ska vi se om vi lägger. The moment of truth. Jag tänker köra 38 på den där. Jag säger 37. Den är lång, alltså. 37,5 typ. Ja. Fan vad bra skärgårdsaborre. Ja, riktigt, riktigt rolig. 37,5 skulle jag säga att han är. Vi mätte han ju nu. Bra kondis, sjukt stark fisk alltså. Står på botten. De har en hel del, massa med iglar här som man ser. Så att de står och trycker där nere. Så jag tänker att vi plockar en till. Härligt. Ja. Snyggt. Jävlar vad han klippte i alltså. Satan vad han klippte i. Fy fan vad han klippte i alltså. Helt jävla galet. Det här är fan roligt fiske. Man researchar. Man känner, ja, idag är det här betet som ska leverera. Och det levererar på första, andra och tredje och fjärde kastet. Ja, det är helt fantastiskt. Så att, ja. Det är sånt här man lever länge på. Han tog sent. Han följde och följde och följde. Jag vet inte heller om det är så att det är massor med... Här ute är det ju inte jättemycket gräs heller. Här skulle man ju kunna peta på en nedrig faktiskt. Ja, det lät inte som en dum idé alls. Nej, det. Jag tror att en nedrig, motor oil eller någon typ av smältfärg hade varit kanon idag. Oh, där hade vi en. Så att... nedrig. Det är sjukt ändå att du säger det när du just har dragit två borrar på raken på det där. Ja. Ska ha en jerka upp dem sen, ja. Nu tar vi dem. Åh. Du, den har inte ens börjat sprattla än. Jävlar vad fin han var. Helt banana. Han är inte gal alltså. Nej men. Han är inte gal. Det är lite stor. Nej. Det är den största jävlen idag i alla fall. Ja, det är fint. Jo, det är fint, alltså fan. Tack. Thank you. Thank you. Ja. Snyggt. Ring tease igen. Herregud alltså. Ja, helt galet Anne. Den här jäkla ringteasen, det är inte bara borrarna utan det är även lite större gädde faktiskt som pangar på. Rolig kamp faktiskt.
lunchbreak här. Mille, han hoppar på lunchen lite tidigare än oss andra. Ska vi se, får du presentera ditt käk här nu då? Det är gårdagens fish tacos. Okay. Hade absolut noll ork och lust att börja värma några soppor, så då var det lättare att bara gör så här. Inget fel med det. Vad får den för betyg då? Godare färsk, men det är nog fan en 6 av 10 i alla fall. Ja. Inget dumt. Ja? Inget dumt alls. Dags för mat snart, Anna. Japp, en borre till sen. Samtidigt. Jävla timing. Ja. Seaman baby. Snyggt, Mille. Härligt. Fan vad trevligt. Vad är det där för något sjukt bete? Seaman Diesel Minnow Z. Ja, härligt. Kul. Snyggt. Fan vad trevligt. Fan vad fint på ribbat också. Jajamän. Och det är ju på monkey rib. Ja, riktigt fint. Fan vad snyggt alltså. Den var riktigt fin. Ja. Jäklar vilken praktbåre. Och det är ett sånt där foothead skalle. Ja, exakt. Riktigt fint alltså. Så ska det se ut. Ja. Vad är det för färg? Det där är någon motor oil-aktigt också då. Exakt, motor oil med lite glitter i. Ja. Funkar askalas bra. Riktigt snygg. Vad roligt. Ja. Kul. Kör vi vidare. Jajamän. Nu har jag satt på en Pigster i Bloody Duke heter den färgen. Lite röd motor oil färgad med grön glitter. Som jag har haft väldigt bra fiske på. Främst i sjöar faktiskt. Vi får se om de gillar den. Jävlar vilket hugg. Ja, jag säger det. Ja. Fan. Oh, jag har. Jag har på en halv Bloody Duke. Pigster. De tar ju för fasiken på det också. Kastet innan blir av med halva jiggen. Kastar ut den då för jag var så trött på att smaskade på. Fan, han satt i dumt den där. Shit, den har ju fan typ halvt sålt den. Så här. Borre. Det går att fiska så här också. Kära vänner. De verkar hugga på det också. Superkul. Ja. Vi kör på. Yes, igen. Andra kastet med en halv Bloody Duke. Och nu smäller det på igen. Den här är helt okej, den här borren faktiskt. Man kanske inte behöver ha en hel... ett helt bete. Kanske är bättre att köra halvt bete. Men vi verkar hitta melodin. Det är motorollfärget som gäller. Ribbat. Tails. Ja, men det är jäkligt kul alltså. Ja. Vad sa du nu? Motorroll och ribbat. Motor oil och ribba.
Så, då har vi avslutat dagen här i norra Roslagen. Lite abborrfiske. Det vart lite trögt efter lunch, eller vad säger ni grabbar? Ganska milt sagt trögt efter lunch. Jag har fan inte haft en kontakt där sedan morgonruschen. Men så är det ibland. Ja. Lika kul för det. Absolut, jag vet inte. Vi fick ju egentligen några gäddor efter lunch. That's it liksom. Vi fick ju ingen borre va, efter lunch? Ingen borre efter lunch. Nej, men vi hade ett litet race där. Som var jäkligt kul alltså. Det var fan bra size på dem och bra tryck i de här havsaborrarna, om man ska kalla dem då. Så att, uteslutande ribbade beten egentligen va? Och lite curlbeten egentligen som de älskade idag. Så att det är jäkligt kul att få komma ut i havet också igen. Dan, har du något att tillägga? Nej. Ingenting. Jag har fått med allting. Nej, men det var trögt idag. Det var riktigt trögt. Morgonen började väl ganska bra. Ja. Sen efter lunch så var det jäkligt segt. Ja. Men vi kommer väl fortsätta att kriga på i sjöarna hemma nu. Så får vi se vad som händer där. Vi är fortfarande med i höstaborren och behöver uppgradera lite där. Så att det börjar bli dags. Det börjar bli dags nu att få på några lunkers. Så att nästa klipp kanske är från att hösta borren pass helt enkelt. Men annars så tänker jag att, eller vi tänker väl att ni kan ju gärna skriva en kommentar om det är något speciellt ni vill se från oss. Det kan vara speciella beten, tekniker, whatsoever liksom. Några tävlingar eller någonting. Alltid kul. Det är bara in och likea den här videon, prenumerera och kommentera gärna något kul. Så syns vi nästa gång. Tjena!